presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Rask lägger in en förstyrning och det går här borta istället. Jätteläge för Fröberg. Och Marek. En inledning av Luleå. Fortsatt ockuperat i offensiv zon. Rask lägger för Fröberg. Här är tre mot en. Fröberg spelar in i mitten och det är ett jätteläge. Och pucken går inte in för Fortklarar. Fortklarar möjligheten från Konstantin Komarek. Det är inget annat än en jätteräddning det av målvakten. Vem får grepp om pucken? Får någon? Det gör Viksten. Vi skickar ner den hårt för Rydahl. Rydahl för Rydsell. Här finns det yta för Theodor Lennström som håller i. Och så skjuter han! Och Färjestad gör 1-0! Powerplay torkade bruten! Theodor Lennström 1-0! Här kommer Rydsell för Linus Johansson. Johansson trampar förbi Schelin. Letar efter någon att spela och hittar smart Nyström. Inspel i mitten och det är tomkastet för Daniel Viksten. Och det är 2-0 för Hammarlaget. Viksten åker. Jag trycker sig in framför Connelly. Viksten för Ejdsell. Ejdsell för Lennström som skjuter rakt i blocken. Marcus Nilsson. Så kommer direkt skott från Nyström. Och tur i mål! Martin Johansson gör 3-0 för Färjestad! Engsund, Andreasson, Nygård mot tom kasse och den har tillräckligt med fart att få i mål. Han har varit arg som ett bi! Nu är han målsjuk också, Joakim Nygård! Det är 4-0 Färjestad och jag tror vi kan säga att det är 1-1 i finalserien. Thank you.
viktigt mål idag, Martin, känns det? Ja, det är klart, kul att bidra framåt också. Det var ett tag sedan, men vi har många det här laget som är mål framåt och det är kanske inte huvudsakliga uppgiften för mig som har varit i slutspelet nu. Men en viktig vinst, det är det viktigaste. Jag skulle säga att du är väl en av de viktiga pjäserna med rutin och alltihopa. Du har gjort det här förut och kommer i form, verkar du ha gjort också. Så. Ja, men det känns bara bättre och bättre. Jag var borta ett tag innan slutspelet, så att, jag tycker det känns bättre och bättre. Både timing och fart och sådär, så att det är riktigt kul att spela. Det är insatsen idag då. Mycket boxplay där i en stund, men vi reder ut det och deras forcering i inledningen reder vi också ut. Blir det avgörande, tycker du? Ja, men tycker vi har en stabil insats efter första 10 minuterna där vi inte riktigt kommer upp i vår nivå, tycker jag. Lite petiga, lite spretiga och lite dåliga passningar sådär. Men efter det tycker jag att vi tar över matchen, bortsett från deras powerplay då, som är redo ut bravur av boxspelare och kriga ut det, så att det var stabilt. Du, är en måndagkväll i Löfbergs Arena är helt okej, va? Ja, det kokar. Det är riktigt gött och härligt, så det är skönt att ha dem i ryggen. Det här då, att ta en så pass fin vinst ändå som den ändå är, vi håller tätt bakåt. Nu ska vi resa upp dit imorgon redan för match 3. Hur känns det? Ja, det känns bra, tycker jag. Det är bra att suga på den här karamellen i en timme till kanske. Sen så se till att ladda om, käka, bara sova och sen så upp resten igen. Wahlman, vad säger vi om final 2? Jag tycker att vi börjar med inramningen. Det var ju en... Det var en bra måndag då. Ja, men alltså en måndag och den ljudnivån. Nu har inte jag varit i Karlstad alltså lika mycket som de flesta av er andra, men det går inte att få en bättre stämning och så 4-0 på det. Och på det sättet, jag tycker Färjestad har blandat och gett lite, att de har haft lite perioder i matcherna. Bortsett då från 10 minuter där Luleå var jävligt bra, förlåt att jag svär, första perioden. Sen Färjestad och spelet i boxplay. Gustav Rydahl 5 minuter kommer ut som en galet retad tiger och alltså helt enastående. Linus Johansson och så Dominik Furch, målvakten. Wow, vilken match. Ja, jag var ruggigt imponerad av Färjestad. Ni som snackar hockey i ert jobb, och så alltså nu när det är match direkt på ett imorgon borta eller hemma för Luleå finns det, men Vad planterar en sån här match in i morgondagen? Ja, jag kände när jag åkte från Luleå i lördags att fasiken vad bra de är, Luleå. Det här kommer nog Färjestad inte. Och så bara 2 dagar senare så bara kastas det över och så känner man att tänk om Färjestad kan leva upp till samma spel imorgon igen i Luleå. Alltså det är ju så, det går ju från dag till dag. Men det är ju 2 kolossalt bra ishockeylag. Färjestad lyckades ju neutralisera Luleå bitvis. Alltså de spelade ju 7 minuter i powerplay, tror jag, om jag minns rätt, i andra perioden. Och det var ju Färjestad som skapade chanserna. Ishockey är ju... Våran expert Lars-Gunnar Jansson, han jobbar ju 25 år. Klassiken. Ja, klassiken. LG Jansson. Det är jättemånga som minns honom. Och han var ju... är en underbar människa på alla sätt och vis. Han sa alltid att världens svåraste lagspel att analysera är ishockey. Och jag förstår vad han menar med det. Alltså Luleå så bra i lördags. Och Färjestad så ruskigt bra idag. Ja, hur det blir imorgon, fråga inte vad jag tror, för jag har ingen aning. Vi får helt enkelt åka dit och titta. Ja, vi får göra det. Annars kände ju Radiosporten och andra kanaler också. Ja, just det.